Välkomna att fira högmässa idag på fjärde söndagen i advent. Temat för dagen är Herrens moder. Välkomna till er som är här i kyrkan och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1278 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till julkampanjen Akt Svenska kyrkan. Och kollekten kan swishas eller lämnas i korgar vid utgångarna. Det är fortfarande ett coronavirus i samhället så vi tänker på att hålla ett respektfullt avstånd. Och därför så vill vi också att ni lämnar kvar psalmboken och agendan i bänken efter mässans slut. Att det är mässa innebär ju att vi firar nattvard. Och då går det till så att man får brödet i sin hand och så doppar man det själv i kalken. Oblaterna är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då ska vi strax lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Thank you.
Låt oss be dagens bön. Livets Gud, tillsammans med Maria väntar vi på barnet som ska födas. Vi prisar dig som låter stora ting ske. Hjälp oss att som Maria vila i tillit, tro på dina löften och övervinna all rädsla. I Jesu namn. Amen. Då ska vi få lyssna till dagens bibeltext. Sefania uppmanar Sion att glädja sig. Paulus ger samma uppmaning till den kristna församlingen i Filippi. Hör hans uppmuntrande ord i Filipperbrevet, 4:e kapitlet, verserna 4-7. Jubla, dotter Sion. Ropa ut din glädje, Israel. Gläd dig, dotter Jerusalem, fröjda dig av hela ditt hjärta. Herren har upphävt domen över dig och undanröjt dina fiender. Herren, Israels konung, bor hos dig. Du har inget mer att frukta. Den dagen ska Jerusalem få höra: Sion, var inte rädd. Låt inte händerna sjunka i missmod. Herren, din Gud, bor hos dig, hjälten och räddaren. Han jublar av glädje över dig i sin översvallande kärlek. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jag har tänt ett ljus. Se, det brinner stilla i mitt hus. Och jag hör en sång som en liten flicka sjöng en gång. Julen är på väg och jag finns kvar. Ännu ett år har gått, natten är så stilla. Jag är den tid jag fått, hela gör mig varm när vinden blåser kall. Nya barn är här. De är ännu mitt i
som faller ner. Stefania uppmanar Sion att glädja sig. Paulus ger samma uppmaning till den kristna församlingen i Filippi. Hör hans uppmuntrande ord i Filipperbrevet, 4:e kapitlet och verserna 4-7. Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Låt alla människor se hur fördragsamma ni är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalmen 164. Thank you.
får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliets första kapitel, verserna 30 till och med 35. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Men hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son." Så lyder det heliga evangeliet. Varsågoda och sitt. Moderskapet står i centrum den här söndagen. Och jag har haft nåden att få föda 4 barn, och moderskapet är någonting enormt starkt. Mår barnen bra, då klarar man vad som helst. Skulle det vara så att någon av barnen inte mår så bra, då påverkar det allt. Starkare band än en mamma till sitt barn har jag svårt att tänka mig. Förra torsdagen så dog min mamma. Hon somnade in lugnt efter några tuffa år som sakta brutit ner kropp och själ. Och nu får hon vila. En era är över. Och någon som alltid har funnits där finns inte mer. Och ingenting kan ersätta en mammas kärlek. Ingenting kan jämföras med en mammas trygga famn, mammas kloka ord, mammas uppmuntran. Så den här söndagen står allas våra mammor i centrum. Och Maria får symbolisera modet och ansvaret i att ta emot ett barn i sin famn och rusta det för livet. För det var ju så att Gud hade bestämt sig. Det var dags. Dags att försona mänskligheten. Många gånger hade Gud försökt och misslyckats. Det var dags för plan B. Gud skulle närma sig människorna nu när de inte kom frivilligt. Gud skulle vandra med dem och leda dem rätt. Gud skulle bli människa som dem. Och nu sökte han någon. Någon som hade mod att ställa sig till förfogande. Någon som hade mod att säga: "Här, använd mig." Någon som bokstavligen vågade bära honom till världen. Av alla han hade kunnat välja, alla pålästa, kunniga, smarta, fantastiska människor, så väljer han Maria. En fattig, enkel tonårstjej. Han väljer någon som inte har någonting att komma med. Ingenting. Förutom sitt mod och sin kärlek och sin förtröstan på den Gud som hon älskar. Maria finns med i hela berättelsen om Jesu liv. Från mötet med ängeln till den djupaste förtvivlan i korset. Ända tills anden faller över mänskligheten. Längtande och väntande. Hon har ett uppdrag att utföra. Ett äventyr att uppleva. En tjänst som Gud behöver. Det är inte säkert att hennes föräldrar tyckte att det var den bästa nyheten. Och Josef, mannen som hon förhoppningsvis älskade och skulle gifta sig med, han tyckte kanske inte att det här var en så bra idé.
Men Maria visste bara att Gud behövde hennes hjälp. Hon visste att Gud visste, och hon litade på det. Maria levde i en tid då man talade om Messias. Man längtade efter Messias. Han som skulle komma och ställa allting till rätta. Han skulle komma med ljus och hopp och kärlek. Han skulle upprätta Israel, för Gud hade lovat det. Maria hade växt upp med berättelser om att snart så kommer han. Maria lägger sitt uppdrag i hjärtat och begrundar det. Lita blind på att Gud vet vad Gud gör. När hon senare i berättelsen står där med Jesusbarnet i famnen i templet, så får hon veta att det kommer att gå ett svärd genom hennes själ. Uppdraget som är så fantastiskt kommer också att bli ohyggligt smärtsamt. Det kommer att kosta på. Men hon går ändå. Hon gömmer och hon begrundar. Lägger liksom undan minnet. Och jag tror att de där dagarna när hon inte riktigt förstod sig på den här förunderliga sonen som hon hade fått. De dagarna när hon oroade sig för att han inte åt eller drack eller sov. Och när hon stod där vid korset och såg honom dö. Så plockade hon fram de där minnena, orden och hälsningarna och tänkte, Gud vet vad han gör. Vi kan inte förstå, men Gud vet vad han gör. Hon lyssnar, tror och håller fast vid. Maria är den hon är i bibelberättelserna. En stark kvinna, en mamma. Ibland har hon porträtterats som en ljuv, stilla och lite osynlig kvinna i ett upphöjt lugn. Men när jag försökte sätta mig in i och läst berättelserna där hon finns med, så tycker jag hon verkar vara en väldigt färgstark och modig person. En engagerad mamma. Hon får flera barn, det vet vi. Och när hon inte tycker att Jesus tar hand om sig, så går hon dit och ställer till en scen. Hon är med hela vägen. Man skulle kunna fundera på om Jesus och hon hade möten på tu man hand efter uppståndelsen. Jag hoppas att de hade det. Både när hon förstår och när hon inte förstår, så följer hon det uppdrag som hon har fått. Jag älskar Marias ord. Låt det ske med mig som du har sagt. Låt din vilja ske i mitt liv. Låt mig få vandra din väg. Låt mig få följa hans uppmaning och lita på att det är rätt. Gud letar inte efter det som är perfekt. Ingenstans sker det att Gud alltid letar efter det fullkomliga och felfria. Gud letar efter någon som är villig. Någon som vågar gå fast man inte ser vägen. Efter den som säger, okej, jag är på. Låt det ske, kom så går vi. För mig är min Gud en mammas famn och vi är barnet. Guds kärlek till oss är lika stark som en mammas till sitt barn. Ännu starkare, eftersom Gud är själva kärleken. Föräldrar kan erbjuda barn stabil grund och skicka ut barnen i livet fulltankade med kärlek. Men föräldrarna kan sedan inte ansvara för allt som barnet gör. Det vi vet är att barn som känner sig älskade går ut i livet stärkta av föräldrarnas böner. De bär på en skatt. De går bokstavligen genom livet med en guldkrona på huvudet. Barn blir starka av att vara älskade, hur livet än blir. Låt barnen komma till mig och hindra dem inte, sa Jesus. I Guds familj är vi alla barn, både stora och små. Precis som barnet som kastar sig ut från ett bord eller en hög sten, helt övertygad om att pappas starka armar finns där och tar emot. Precis så är vår gudstro. Att helt villkorslöst ta emot Guds kärlek och förstå vilka mirakel till skapelse vi alla är. Utan din mamma skulle du inte vara du. Men utan dig så är Guds familj fattigare, eftersom ingen finns som är precis som du. För du är helt unik. Ett mästerverk i perfekt design med Guds signatur. Amen.
Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Jag skulle vilja passa på nu när vi allihopa står upp och tacka vår fantastiska kör, Vox Maria, under ledning av Eniken Berglund. Jag tycker vi ger dem en stor applåd. Varsågoda och sitt. Vi sjunger psalm 479. Vi ska ta en stund i bön och förbön. Vi ber kärlekens Gud, du som lät mäktiga ting ske genom Maria. Du vars namn är heligt, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för Maria och för hennes föredöme. Tack för hennes mod och hennes starka vilja. Tack för att hon inte vek undan för världens motstånd. Vi ber om samma kraft för oss som är människor i dagens värld. Hjälp oss att leva i inspirationen från hennes uthållighet och styrka när vi tar plats i de utmaningar som du ger oss i vår tid. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Din kyrka ber om uthållighet i stödet till de små, så som Maria värnade den nyfödde Jesus. Vi lägger fram arbetet med barngrupper och gudstjänster inför dig och ber att det ska få ge trygghet, glädje och gemenskap med dig. Tack för förtroendet som vi som kyrka fått att värna de skyddslösa och behövande. Låt aldrig kyrkan tröttna på att stå på det svaga sida. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss att lyssna efter ditt ord och din vilja och att som Maria sträva efter ett liv i lyhördhet och mod. Gud, låt din ande tala
till vår ande på djupet, så att vår vilja samverkar med din vilja. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling. För Colin, Lara, Molly, Malte och Ben. Låt dem växa i tro och välsigna och bevara dem nu och alltid. Och Gud, vi tackar för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Isabel och Martin som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Björn Gustav Alsterbo i en ålder av 67 år, 10 månader och 2 dagar. Björn Rune Gunnar Andersson i en ålder av 84 år, 9 månader och 22 dagar. Ellie Viola Bark i en ålder av 102 år, 1 månad och 27 dagar. Regina Desiree Blom Nyström i en ålder av 22 år, 8 månader och 18 dagar. Eivor Margit Dixner i en ålder av 93 år, 8 månader och 7 dagar. Bo Gunnar Engström i en ålder av 96 år, 4 månader och 20 dagar. Bo Erik Enström i en ålder av 87 år, 9 månader och 24 dagar. Bernt Karl-Erik Eriksson i en ålder av 82 år, 5 månader och 5 dagar. Kerstin Gunvor Gunnarsson i en ålder av 74 år, 2 månader och 3 dagar. Anders Robin Hövre Torssell i en ålder av 31 år och 13 dagar. Maj Ingegärd Johansson i en ålder av 87 år, 11 månader och 29 dagar. Gunnel Vivian Lindström i en ålder av 75 år, 8 månader och 11 dagar. Inge Gustav Nilsson i en ålder av 89 år, 6 månader och 1 dag. Astrid Ingegärd Margareta Oli i en ålder av 86 år, 4 månader och 17 dagar. Vivian Kristina Ram Arnott i en ålder av 76 år och 24 dagar. Eivor Gunnel Maria Randberg i en ålder av 80 år, 1 månad och 10 dagar. Och Linn Hanna Caroline Östlund i en ålder av 34 år, 6 månader och 7 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift, för biskop Sören och våra församlingar. Och i Borgå-gemenskapen, som är en kyrkogemenskap av lutherska och anglikanska kyrkor, så ber vi idag särskilt för kyrkan i Norge och Oslo stift och biskop Kari Weiteberg.
och Church of England, Durham stift, biskop Paul Butler och biskop Sarah Clark. Och skotska episkopala kyrkan med Moray, Ross och Caithness stift, biskop Mark Strange. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som ständigt förnyar vår kraft och glädje i vardagens arbete för ditt rike. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Är tillrätt. Christmas time is here, expectation in the air, the best time of the year, and music everywhere. But I'm out of reach and cold, and I miss the days of old. Let me find Christmas, let me find Christmas, let me find Christmas in my heart again. Let me feel Christmas, let me see Christmas through the eyes of my inner child again. I remember the fun of it too, and I love having everyone here.
Christmas time is near, expectation in the air, that friendly atmosphere and the willingness to share. But I am out of reaching cold, and I miss the days of Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän, och han bevarar oss till evigt liv. Så gå i hans frid. Låt oss tacka och be. Kristus, du kommer till din kyrka, till var och en av oss. Tack för att vi får möta dig i bröd och vin och att vi får vara hoppets tecken i världen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Thank you.
Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.